kan jag börja? Du ska... Hej. Ja, precis. Ja, okej. Ska jag köra? Ja. Jag kör bara. Hejsan, idag så ska jag reagera på gamla avsnitt av Jobbigt som jag är med i. Och det avsnittet jag ska kolla på heter Blockad och är med i hösten 2018. Okej, då tänker jag att jag börjar här. Vatten? Ja, var inte så sugen på det. Vadå, har du inte råd? Men alltså varför bryr du dig så mycket? Varför var allas röster så små? Vad hände? Blev hon arg eller något? Nej men gud, vad fort det går. Det går jättefort. Det var så här första som hände i avsnittet. Bara, har du inte råd? Nej, varför bryr du dig? Och sen var jag iväg. Okej, ja, men nu fortsätter vi. De lät i alla fall jättesmå. Jag vet inte. Hon kanske blir ledsen för det du sa. Alltså, men gud vad Maja ser liten ut. Jag har inte sett henne i glasögon på typ 100 år. Det var inte meningen att hon skulle bli ledsen. Där är jag. Ingen henne. Nej men gud, vad gullig jag var. Jag var jätteliten. Du var upptagen. Ja, nu går det jävligt fort här, vänta. Oj, shit. Har ni sett min old story? Nej. Alltså, det går jättefort och nu var hon inte lägga ut någonting på en story. Vissa vänner alltså. Fast jag känner igen det här i min typ syrras draman. Det är sånt här, så här lägger ut på stories och så. Alltså jag kom inte ens in på hennes Snapchat. Hon har säkert blockat mig. Det var säkert därför jag inte kunde ringa henne. Men hon har liksom blockat mig överallt. Ja. Jo men det går jävligt fort. Schysst kompis. Alltså hur känslig får man vara? Det var inte som att jag menar något med det. Jag måste gå. Jag måste tugga. Okej. Åh, det känns fett jobbigt att vara blockad. Jag känner mig som världens sämsta kompis. Gud, men det här känns inte som att det var så länge sedan. Det här måste varit typ... Jo, men ja, det kanske var i sexan ändå. Men det känns som att det var... Nej, vad fort tiden går. Jag blir jättegammal snart. Men jag blir typ också arg. Nu kan jag inte ens säga förlåt. Det var det avsnittet. Tycker det var väldigt bra. Gick väldigt fort. Och det är lite konstigt. Alltså, det är så här konstigt att se sig själv när man är mindre. Jag vet vad jag ska kolla på. Röka. Oh my god! Jag kommer ihåg det här avsnittet. Det var så här första festen vi spelade in och alla var jätteglada. Alltså jag har dansat. Det är mycket bra. Nej! Jag vill inte höra min egen röst. Hon har sagt att hon gillar mig. Jag kommer ihåg när jag och Sahara skulle spela in det här när vi skulle behöva dansa med varandra. Alltså vi började skratta, alltså det funkade inte. Det funkar. Så det klippet där vi dansar med varandra är typ så här en sekund. Jag kan inte fatta att det här är sant. Att det händer på riktigt. Det låter så. Att det händer på riktigt. Oh my god. Okej, okay, ja, jag kommer ut. Min syster och hennes kompis är här. Vill du hänga med ut och träffa dem? Visst. Mm, visst. Undrar hennes syrra är. Hoppas att hon är lika schysst som Fatou. Och där går vi. Men det här är helt såhär, ja. Och det här är min syster och hennes kompisar. Tja, hej. Vad liten jag såg ut, vad gullig jag var. Jag visste inte att hennes syrra röker. Undrar om Fatou också gör det. Ska du ha? Nej men gud, att de frågar. Vi ser ändå ut att vara typ... Om jag skulle se de här två små Sahara och Filippa så skulle jag såhär, nej. Eller alltså, de ser ju jättesmå ut. Man kan inte tänka, nej, nej. Det här var jättekonstigt. Bara. Men att jag ens tänker att jag kanske ska säga ja är ju också helt sjukt. Nej. Har du aldrig försökt? Har du aldrig försökt förut eller? Nej. Jag var typ, hur gammal var jag? Jag måste vara typ 10. Du var väl på 10 då? Tänk om Fatou tycker jag är jättetöntig för att jag inte testar. Jag vill bara ge mig en kram. Hon har säkert testat massa gånger. Men alltså jag vill ju verkligen inte röka. Kom igen då. Men lägg av. Du ser att hon inte vill. Lägg av. Jo men. Och dessutom så är vi dansare. Och det är... Oj, oj nej.
Ja. Jag skiter ut att röka om man dansar. Skiter det? Shit, vad skönt att hon sa så där. Hade hon inte gjort det hade jag nog testat, fast jag inte ville. Ja. Ja, det var ett bra avsnitt. Ja, det var allting för mig. Vill ni se fler reagera-videos så skriv det här nere. Så ja, hej då!